Tjena, Jon här och jag är tillbaka på YouTube och den gången med en liten vlogg, Ellie-vlogg helt enkelt. Så i alla fall, som ni kanske har sett så har den här kanalen nu 30 000 subscribers, vilket är helt sjukt. Så i alla fall, jag vill bara tacka så sjukt mycket för 30 000 subscribers. Det var ganska länge sedan jag gjorde en tackvideo. Jag tror inte jag gjorde någon för 20 000 subscribers. Men i alla fall, så nu tänkte jag helt enkelt, varför inte jag en för 30 000 subscribers? Så jag vill bara tacka er så sjukt mycket för alla som har subscribat, gillat videon, gillat videos, kommenterat, kollat, alltså allt. I alla fall, jag vill då tacka er så sjukt mycket, för utan er subscribers och andra personer då, men mest er subscribers då, så skulle den här kanalen då aldrig fått 30 000 subscribers. Här är då min katteli Gatsby. Hej, säg hej Gatsby. Släpp mig då seriöst bror. Så helt enkelt, jag vill bara tacka er. Nu har jag sagt det några gånger här, men jag vill bara tacka er så sjukt mycket för all support, och allt inte support också. Jag vill egentligen bara tacka så sjukt mycket för att det är gott med hår i munnen. Okej, så med det här 30 000 subscribers så tänkte jag bara att fira det med att visa att jag inte har gula tänder som många säger. Här ser ni mina tänder nu. Nej, men ni såg helt enkelt att de inte är gula då. Och på den här videon så är de, varför är de gula? Men ja, så där fick ni helt enkelt en 30k special. Jag visar att jag inte har gula tänder då. Nej, men i alla fall, för 30 000 subscribers, ja, jag har helt enkelt inte en någon speciell special, eller jag har ingen special för det här talet, utan jag tänkte göra en riktigt stor special vid 50 000 subscribers, och om vi når det så skulle jag helt enkelt vilja göra något riktigt stort för det helt enkelt. Men nu för 30 000 subscribers så vill jag ändå göra någonting. Så om ni kan kommentera någonting jag kan göra som ni tycker är bra, så skulle jag gärna uppskatta det. Ja, det här var mest en lite kort video, för jag vill bara säga att tack så sjukt mycket för 30 000 subscribers och såklart allt annat kring min YouTube. För att utan er så skulle det aldrig gått helt enkelt. Så att jag vill bara säga det, och så får vi helt enkelt ses i morgon eller på måndag igen. Så ni får det riktigt gött, och så ses vi i nästa video och